Ungefär 70% av jordens yta är täckt av vatten. Och det vatten som finns idag är faktiskt samma som fanns när jorden bildades för ungefär 4,5 miljarder år sedan. Det cirkulerar runt och finns lite här och där, både runt omkring och i oss. Vi människor består till 2/3 av vatten, alltså nästan också 70%. Det mesta av vattnet på jorden är salt och finns i våra hav, mer än 97%. Det som återstår är så kallat sötvatten, som vi behöver för att leva. Det som rinner i våra kranar är bara en liten del. Det mesta hittar vi nämligen som fryst ytvatten i glaciärer på Grönland, Arktis och Antarktis. Vatten befinner sig i olika tillstånd beroende på varmt eller kallt det är. Flytande som grundvatten i marken och i våra sjöar, åar och hav, eller i fast form, det vill säga fryst som snö och is. Det kan också vara i gasform, som till exempel vattenånga i våra moln. När vatten i sjöar och hav blir tillräckligt varmt så avdunstar det, det vill säga att det stiger upp i luften och bildar moln. När molnen glider in över land kan temperaturen förändras. När det blir tillräckligt kallt kondenseras vattenångan i molnen, vilket betyder att det blir flytande igen och faller ner som regn eller snö. Regn rinner vidare ner i marken och bildar grundvatten. Och om det blir tillräckligt varmt smälter även snön och gör detsamma. En del av grundvattnet stannar kvar i marken och en del rinner tillbaka till våra sjöar och hav. När det blir tillräckligt varmt avdunstar det flytande vattnet och bildar nya moln. Det gör att vi får ett slutet kretslopp som går runt, runt, runt. Vattnets kretslopp påverkas till exempel genom utsläpp som vi människor orsakar. Den naturliga balansen rubbas, vilket även påverkar djur och växter som alla är beroende av vatten. Förbränning av fossila bränslen från industrin och trafiken kan göra att farliga gaser som svaveldioxid och kvävedioxid släpps ut i luften. Gaserna omvandlas i atmosfären till svavel och salpetersyra som fastnar i vattenångan som finns i moln. Syrorna gör att regnet som senare faller ner över skogar, vattendrag och marker är surt. När vattnet blir surare försvinner djur- och växtlivet i sjöarna. Samma gäller för skog och mark i närheten.